God morgon och välkomna till en ny vlogg. Nu var det ett tag sedan jag vloggade. Jag tänkte i alla fall att jag skulle vlogga idag. Idag är det lördag. Jag har precis gått upp. Jag är lite stressad för att jag skulle gått upp för en kvart sen. Så Julia kommer knacka på. Se att jag fortfarande står i morgonrock. Och blir jättesur för att vi ska till skolan och plugga. Så jag har lite dåligt samvete över det. Så jag ska faktiskt ta och koka lite kaffe och göra frukost. Och sen bara klä på mig och ge mig iväg. Alltså jag och Julia var hemma här hos mig igår och plugga lite. Och det är så stökigt här efter det. Jag gjorde så här kycklinggryta. Här är alla våra plugggrejer. Ja, it's a mess. Och så glömde vi att släcka mina ljus. För det var idolfinal igår. Vi hejade på Hanna men Chris vann. Jag tycker Chris också var jätteduktig. Men jag gillade verkligen Hanna. Jag tyckte hon skulle vinna. Jag brukar ju alltid ha chlorella i min gröt på morgonen. Så min gröt ser alltid så nasty ut. Det är sån här grönt pulver. Men det är jättebra för magen verkligen. Alltså vi är så dåliga jag och Julia. Vi sa ju verkligen att vi inte ska gå senare än 9:20. Så att vi är i biblioteket vid 10. Men vi går alltid vid typ 10 så att vi är där kvart över. För vi räknar alltid med den akademiska kvarten. Så nu är vi sena ändå. Här kommer största packåsnan i världshistorien. Julia, vi är ultra-mega-sena. Ja. Nu är vi framme in school. Oh my god, ta inte mig också. Alltså så nice. Nu är det så här att både jag och Julia har ett confession to make. Och nu ligger det till så här att vi sitter ju här och pluggar med lagboken. Våra lagböcker. Långtenta. Ja, det råkade bli så den här gången. Och, men det... Vill ni veta det bästa med det här? Mm. Det är att jag kan få sätta i ännu mer färgglada flikar. Alltså den kommer bli så fin. Ja, vi kommer lära oss mycket mer än alla andra. Och alltså, vi har ju en grej till, att vi har ju haft så jävla tråkigt det senaste. Så vi kände att det passade att plugga lite mer. Ja, men vi har klagat jättemycket på att vi har varit så jävla uttråkade. Så det här känns skitbra, så jag är så jävla nöjd. Nej men alltså det faktiskt, det är helt okej. Jag är inte bitter. Är du bitter? Lite. Men jag hade ju en sån här förhoppning på att om jag får ett visst antal poäng så blir jag nöjd. Och jag fick ju, och det var ju undergodkänt då, men jag fick faktiskt några poäng över det. Så. Ja. Men jag tyckte ändå att vi pluggade bra. Nej. Men. Vi var ju utomlands. Ja, vi var utomlands, sen har vi haft så jävla mycket annat för oss. Busy important women. Men det är ganska bra, för nu kan vi kan ge liksom en sån här confirmation att det är väldigt okej med omtentor. Det är inget tabu, utan det är vi slår bara ett slag. På jorden. Ja, bara på jorden. Men vi slår ett slag för att det är fett okej med omtentor. Nu ska vi gå på toa, fylla våra vattenflaskor och sen så ska vi till Selma och köpa lite kaffe. Men du ska följa med. Alltså Julia är så otrevlig. Nu ska vi fortsätta plugga. Är det bra för dig eller? Mm. Ja. Nu har jag ju kommit till det här punkten att jag måste ladda min telefon och jag vill lyssna på musik. Mm. Sämst. Det är fan sämsta idén. Ska du ha mina handskar eller? Ja, alltså det är ju det att vi håller på att läsa lagboken och så. Och idag har jag ju förstått att bevis kan ju lätt tas från fingertopparna. Så när jag ska sno alla böcker här i bibblan och gå, då är det bra att jag har förväntar, för då lämnar jag inga fingeravtryck för honom. Vilken balk har du läst i? Brottsbalk, ja. Hej, baby. Hej, Emma. Hej, baby. Så Julia tycker att det var en tentabok jätterolig och sen sitter och skrattar för sig själv åt frågorna. Ja men alltså det här. Det är en som heter Per Kele. Anonym.
det spårar ju. De måste sitta och skratta så mycket när de skrivit den här examen. Det är väl också deras jobb, det är väl också skriva en tentabok. Ja, bra jobbat ni som har skrivit tentaboken för jurister. Tillägg. Här har vi också restaurangtören Scampi Fritti. Scampi Fritti. Okej, en sista. Här har vi Herr Wienerpölse. Det är askul. Har du hittat något så intressant här eller? Titta här. Ingmar Bergman bok. Oh, wow. Nu kom jag precis hem ifrån bibblan igen. Och ja, jag går runt med mitt tomte DDM för att jag tycker det är så jäkla skönt att bli av med håret. Jag borde typ köpa ett vanligt DDM för det här kanske ser lite märkligt ut och grunt så här hemma. Men jag tycker det är jätteskönt att bara bli av med håret. Men jag har precis satt igång en tvätt, jag har diskat lite. Nu ska jag sätta mig och plugga här hemma. Och hjälpa min syrra för att hon behöver hjälp med skolarbete. Hello! Vad gör du? Va? Vad gör du? Ja, vi ska ju plugga. Ja. Ja, jag ska hjälpa dig med plugget nu. Jag är inte taggad. Jag är taggad. Det ska bli skitkul. Jag ska se, jag har lite sammanfattningar och sånt där, va? Är det täckningsbidrag då svårt för? Jag har precis bytt om till träningskläder och ska snart åka in till stan och träna. Jag ska ta bussen som går om en halvtimme. Först så tänkte jag egentligen att jag skulle vänta på att tvätten blev klar. Men jag orkar faktiskt inte. Jag vill in och träna nu så att jag kan prokrastinera lite mer från plugget. Eller om jag tar en lite senare buss kanske. Jag håller på och pluggar fordringsrätt och det tycker jag är det absolut svåraste kapitlet inom juridiken. Det är jättesvårt det här med skuldebrev och allt sånt här. Ni som läser juridik fattar vad jag menar. Gud, det blir verkligen mörkt så sjukt fort. Nu måste jag springa till bussen. För den går om 4 minuter. Som tur är så är det inte så långt för mig till bussen. Men ja, det gör att man bara blir ännu mer seg på att gå dit. Så att man får springa varenda jävla gång till bussen. Gud, det är så kallt att gå ute när det är så här kallt i träningstöds. Jag ska ta och springa till det, tror jag. Springbandet. Och nu ska jag då gå och handla på Hemköp till min middag. Jag går förbi en sån här julkonsert som de har där borta. Lite opera, vi var och kollade på den. Jag menar kompisar för några dagar sedan. Och kollade på Solsidan på bio. Ser ni att det är en liten ljusskjul där borta? Very cool! Alltså hörni, nu har jag packat upp min mat som jag precis har köpte. Och det här lilla kostade 94 spänn. Alltså lite persilja, lite popcorn, soltorkade tomater, citron och grönsaksbröd. Alltså 94 kronor, det är så dyrt med mat. Det känns så här, vad har jag ens fått? Ingenting. Ja, men nu håller jag i alla fall på och kokar lite vita bönor som jag ska ha till min hummus. Jag kan länka receptet här nedanför. Det är en jättegod hummus som min brorsa har tipsat mig om. Den är skitgod verkligen. Och sen så ska jag byta om. Och sen så ska jag springa över till min kompis och se på film, tror jag. Alltså hummus är så sjukt basic att göra. Och jag tycker den här med vita bönor är sjukt gott. Dock blir man väldigt pruttig i magen. Men det är ju jämnt ändå, så att jag tycker ju att det är fantastiskt roligt med matlagning. Så jag älskar att variera mig. Och det här kan man ju äta till så himla mycket. Man kan ju ha det på mackan. Det är jättegott att ha det bara som en röra med lite sötpotatis till typ. Och kanske någon fräsch sallad till. Så nu har jag bara hällt i alla ingredienser i en liten skål. Det är vita bönorna, persilja, soltorkade tomater med själva oljan också.
spiskummin, salt, peppar och citronsaft. And that's about it. Nu ska jag mixa med min stavmixer. Jag glömde dock det viktigaste av allt. Vitlök såklart. Ingen hummus utan vitlök. Här är resultatet på min hummus. Den är brutalt god. Ni måste prova. Men hörni, nu tänker jag faktiskt avsluta den här vloggen. För nu ska jag ju bara gå över till min kompis och se på film. Så det blir inte så mycket mer att filma. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här vloggen. Förlåt för att det har varit lite dålig uppdatering den senaste. Det kommer nog vara det ett tag framöver. För att jag... Det är mycket som händer just nu i mitt liv och jag orkar inte riktigt. Och det blir svårt för mig att ta tag i att filma när det är så shaky. Så att ni inte går runt och undrar varför jag inte lägger upp någonting. Och det är inte för att jag har tröttnat eller något sånt, för att jag älskar det här verkligen. Men ja, tack i alla fall för att ni kollat på den här vloggen, så ses vi i nästa. Puss på er!